Tjena, det var Jocke från Stampen. Och det här är Johan. De senaste åren har vi bjudit in till en öppet huskväll. Det är uppskattat av väldigt många och det kommer väldigt mycket folk till uppslutning. Det är ett ganska roligt event. Man kan ta en korv, käka, köta lite med varandra. Och givetvis fynda till bra priser just den kväll. Det är kul att se att det blir så pass bra uppslutning och man får både känslan och hör det efteråt att det är lite uppskattat för att få ha den här rea kvällen. Mm.